Rickard Magyar, ung mittback i Halmstad bollklubb. Det blev stryk med 3-1 mot svenska mästarna Malmö FF här i Malmö. Utvisningen på Zamora, kändes det som att det vände hela matchen. Håller du med om det? Ja, det är klart det spelar stor roll med ett lag som Malmö som vill spela. Och har man en spelare mindre då är det väldigt svårt att hålla pressen uppe. Och de får det utrymme de behöver för att kunna rulla boll. Och det såg vi, de tog över matchen ganska rejält här sista 20, så klart det spelar stor roll. Hur var er insats tycker du jämfört med premiären mot Kalmar? Nej, jag tycker vi gjorde en riktigt bra insats. Vi började väldigt bra, höll planen som vi hade gjort och alla kämpade extremt hårt för varandra. Så jag tycker vi utför matchen väldigt bra, och sen är det oturligt att få den utvisningen att det vänder matchen. Men självklart ett snäpp upp sen premiären, och får hoppas att vi kan hålla den här stegen nu och ta ett steg till nästa match och fortsätta så. Ni slet oerhört hårt i den första halvleken. Kan det också ha haft betydelse i den andra, att ni blev lite trötta eller? Jo, självklart, men jag tror inte det har så stor betydelse, utan jag tror det var när utvisningen kom så öppnade ytorna som Malmö vill ha och vill spela på, och de som vi hade kunnat täcka i första halvlek. Och med en spelare mindre så det är den lilla ytan som spelar så pass stor roll. Din egen insats, så hade mycket att stå i mot Daniel Larsson och Agamemnon Schmete, eller? Jo, det är klart, men det är väl så det ska vara, tycker jag. Det var kul, första matchen mot dem, och det var kul och inspirerande, lärorikt.